Hej och välkommen till ATL-TV som den här veckan ska handla om fågelskador, stenplockning och hur man räddar ett ogräs. Inslagen du ser här i programmet finns i längre versioner på vår sajt och du hittar länkar här nere i beskrivningen. Men nu är det dags för veckans nyhetsprogram. Här bedöms fågelskador. Stenplockare kräver rätt bruk. Och de sår in ovanligt ogräs. Hej och välkommen till veckans ATL-TV. Ersättningar för skador som fåglar gjort på grödor har ökat. På våren görs en första bedömning för att sedan kunna bestämma ersättningens storlek. Fortfarande finns lämningar kvar efter vårens gåsbesök här i höstveten utanför Lomma i Skåne. När fredat vilt orsakar skador finns det möjlighet att få ersättning. Det är länsstyrelserna som efter anmälan från markägaren gör bedömningen efter två besök på platsen. Då är det första besöket idag där vi egentligen bara tittar på hur stor ytan är och ritar in den med GPSen. För sen måste vi komma tillbaka när den står i ax, för det är då vi räknar ax och gör skillnad mellan skadat och oskadat. Och så får man ut en procent där, hur mycket mindre det är på det skadade. Det är den som ligger liksom, den skillnaden ligger till grund till själva ersättningen sen. Efter det andra besöket inväntas skörden. Sen bestäms ersättningen utifrån pris och normal skörd det året. Just här var inte skadorna alltför omfattande. Grödan är betydligt lägre där fåglarna varit. Men det kan hända att den återhämtar sig. Det finns betydligt värre ställen. Jag har varit på massa ställen nu. Den ligger liksom platt mot marken. Och här är ju inte, här är det ju i alla fall grönt. Men nere i söder om Malmö, det var liksom bara brunt. Alltihopa. Och satt den fast i backen så satt den med en rottråd. Liksom. Kommer de tillbaka till samma ställen varje år eller? På många ställen gör de ju det. Här är ju ett sånt ställe. Jag har kanske inte varit just på denna gården, men jag har varit på granngården flera år. Och nere söder om Malmö, det är många som man behöver liksom inte radera dem med telefonen, för det är samma. Stenplockarna blir större och mer avancerade. Men det ska vara rätt markförhållanden och rätt hastighet för att få ett bra resultat. Två kubikmeter nyplockad sten tippas över actionkameran från stenplockaren Scorpio 550 i Hörby. Men den steniga potatisåkern blir i alla fall en dröm. Det är väldigt snyggt när det är färdigt och det är det vi är ute efter. Sten är främst ett problem i potatisåkrar där man ju inte vill ha upp sten i upptagaren. Men även kultivatorer tar stryk trots stenutlösare. Och dagens skördemaskiner vill man heller inte köra i sten. Maskinerna tar mindre skada när jag har, eller tar ingen skada alls om jag inte har några stenar. Och har jag så mycket sten som vi har här normalt så är det stora slitage och skador. Hastigheten på stenplockaren är måttlig. Cirka 4-5 kilometer i timmen. Ja, det går inte jättesnabbt, men det är roligt när det blir bra också. Kör man snabbare så blir det inte samma resultat och då är det inte lika roligt att köra heller. Så det är kul när man ser före och efter. Stenplockaren går inte att köra i vilket väder som helst. Nej, det går inte att köra varje dag. Det går att köra när det är ett fint väder. Det är det som gäller. Det ska vara fint väder och torrt, hyfsat torrt i marken. Så. Och hur gick det nu för actionkameran? Ja, den klarade faktiskt steningen. Och som vanligt ska jag säga att gå gärna in på vår tv-sida atl.nu/ATLTV. Där finns inslagen du ser här i programmet i längre versioner. Där kommer också ut nytt material under de flesta vardagar. Nu går vi över till nyhetstelegram. Det råder brist på vissa växtskyddsmedel just nu. Coronapandemin och stoppet i Suezkanalen tidigare i år har påverkat tillgången. Dessutom är behovet större än vad man tidigare planerat för eftersom grödutvecklingen är fin både i Sverige och delar av Europa. Det höga rapspriset gör också att ovanligt många vill skydda sin raps. De svenska sågverken satte i mars nytt rekord för en enskild månad med 1,9 miljoner kubikmeter sågad vara. Branschorganisationerna Svensk Trä och Skogsindustrierna flaggar samtidigt för att det kommer att behövas mer råvara framöver. Och skogsmaskinstillverkaren Vimec har nu presenterat fler uppgifter om sin nya större skotare. Den ska ha 8-hjulsdrift och dubbelstyrning och maskinen ska väga 7 ton
och även kunna lasta 7 ton. Just nu tillverkas komponenter till en förserie och montering ska starta efter semestern. Och nu går vi över till veckans Instagram-inslag med film och foto från några av de 10 000 följarna. I helgen startade Vallskörd 2021 på allvar. I södra Sverige låg många i startblocken och här får du se en New Holland köra maximalt med en butterfly. Vilken arealslukare! Det var kanonväder när vallskörden äntligen kom igång. På många håll var det sent och maskinerna hade varit redo minst en vecka. Och du hittar kontot under namnet tidningen ATL. Det blir strax en klassisk Volvo BM-traktor, men först ska det handla om ogräs. I Skåne gör man ett försök att rädda ogräset korndådran genom att så det på åkermark. Det intensiva jordbruket gör det svårt för många ogräs att hävda sig. I Skåne trodde man att korndådran var utrotad. Men så hittades några få plantor av ogräset på Hörs byagårds mark. 125 frön samlades in och såddes på Fredriksdals museer och trädgårdar. Och efter uppförökning så kan nu 40 000 fröer sås på 2 åkrar. Det är inte så ofta man sår in ogräs, men det är ju faktiskt väldigt roligt att den finns i vår åker. Så det är ju lite, man känner sig lite utvald. Ogräs är ju något som man normalt försöker få bort från åkermark. Men det finns en del växter som är mycket sällsynta och som är ogräs och som behöver bar jord för att klara sig. Men de klarar sig väldigt dåligt i konkurrensen ute på dagens åkrar som odlas konventionellt. För de tål inte besprutningen, handelsgödseln. För då blir det för hög konkurrens av den andra grödan som växer. Finns det någon ekonomi i detta? Nej, det finns det väl kanske inte, om man ska vara ärlig. Det är väl mest för att det är kul. Allting är ju inte bara pengar ju. Även om mycket är det. Och då har vi kommit fram till förra veckans TV-raket. En Volvo BM 814 i synnerligen fint skick. Efter en intensiv budgivning närmade sig populära Volvo BM 814C rekordpris på Klaraviks auktion under onsdagen. Slutpriset blev 572 000 kronor, en bra bit över reservationspriset. Flera budgivare var med in i det sista och köparen blev en person från Västsverige. Klaravik säger till ATL att de hade på känn att den skulle gå högt då det är en eftertraktad traktor i fint skick. I januari i år såldes en Volvo BM 814 för 602 000 kronor, vilket troligen är det högsta någonsin på auktion i Sverige. Det här exemplaret är från 1979. Den har 6951 timmar på mätaren och tvindäck runt om. Traktorn ska enligt uppgift ha gått på en och samma gård sedan den var ny och alltid stått inomhus. Och det var allt vi hade att bjuda på i veckans nyhetsprogram. Vi är tillbaka igen om en vecka. Hej då!